Inneväggarna här och innertaket, de har återställts i det skick de hade på 1700-talet. Men rummen de har inrätts som det kan tänkas ha sett ut och varit möblerade på 1880-talet. Vi har försökt ge bilden av ett gediget och traditionsbundet allmogade tjänstemannahem där man bevarat möbler och annan inredning från äldre tider. Alla möblerna och husgjordsakerna har skänkts av sockenbor och nästan samtliga är från denna bygd. Genom att gården försetts med elvärme så kan den användas även under vintertid. Den öppna brasan och alla de levande ljusen de skapar hemtrevnad. Vi har försökt att skapa en levande gård. Och vi upplåter den gärna för sammanträden, samlingar och bjudningar. Ja, jag kan berätta att ljuskronan här, den brinner för fullt. Och det är en ganska speciell ljuskrona som ni har här. Ja, det är verkligen. Vad är det den liknar för någonting? Ja, det är en krona som man finner mest här i mellersta Kalmar län. Och den ska väl symbolisera julträdet. Jaha, du sa att det var några... Och den består då av stammen. Det är en stiliserad gran kan vi säga det här. Med tre grenvarv ljus. Och det är gracila armar som håller upp hushållarna. Och har förekommit ganska allmänt här i dessa trakter. Mm. Och en sed som man hade, det var att man, den togs in vid jul och togs ut sedan efter julhelgen. Då hängde man de marknadskarameller utav jätteformat som man köpte på höstmarknaden. Och det bevaras år efter år och här finns en gammal gård, Herrasmålen, där man kan räkna 200-300 sådana karameller. Mm. Ja, du känner också till en hel massa om historien om järnbruket här, hur det kom till. Ja. Du kanske ska dra det i korta drag också så man vet vad som har hänt innan dagens Fågelfors träindustri, så var det här järnbruk här. Ja, det var 1744, ja. Så fick ju, som man nämnde nyss, brukspatron Axel Bergman privilegium på anläggningen av ett järnbruk vid Klobo och Hyltabändernas kvarnfall. Här vid Nötån, 300 meter härifrån. Var hämtar man järn någonstans ifrån då? Järnmalm? Ja, den kom ifrån 22 sjöar runt omkring här. Och sjömalmen man tog upp. Den mest givande var väl Ryningen. Och den togs upp på vintern, skrapades upp. Togs upp med skopor. Och fördes i land på isen. Till istället som heter Malmen. Och sen fördes den här. Industrin den baserades på den rika tillgången just utav den här sjömalmen. På tillgänglig vattenkraft och stora kol och vedskogar. Och då byggde man här en stångjärnshammar med två härdar. Smedja, järnbordar, kolskyr uppfördes här vid fallet. Men masugnen den byggdes uppströms här vid Kronobo vid fallet där. Och mark fick man att köpa in en frälsegård från Fogdebo. Man hade ganska mycket mark, men man köpte upp skog här, nästan all skog som fanns runt. Ja, det gjorde man. Det var ju en skogsdomän det här och man hade skogar på flera håll. Mm. Men sen slutade man, i slutet av 1812 så slutade man med järnbruket här. Det gjorde man. Det var ju när det köptes in här utav kaptenen vid väg- och vattenbyggnadsstyrelsen, Johan Melk Rekströmer. Han köpte in den här 1875 och drev den i 10 år framåt för att sedan så småningom övergå till sågverksindustri och 1882 var det, så förde han upp en snickerifabrik. Mm. Ja, vi ska prata mer om Fågelfors och Fågelfors historia, men innan vi gör det så tycker jag att vi spelar musik nu. Fågelfors historia på 1900-talet. David H. Johan sitter här bredvid mig och han var med när fabriken brann här. Kan du berätta, vad hände då? Mm.
då vi var 20-tal arbetare som förening och byggde en fabrik som kallades Fogelfors Träindustri. Det var 1935. Varför gjorde ni det? Ja, jag var väl inte riktigt säkra på om bygget skulle bygga upp i den omfattning som det tidigare var. Så de tog några säkra för osäkra och byggde den fabriken. Hur länge gick ni att vänta då innan ni... Ja, det brann ju i januari och i maj var vi igång att bygga. Och det var ju engelska dörrar. Vi gjorde gravportar och grindar i huvudsak. Och höll på till kriget bröt ut med den produktionen. Det gjorde ni helt själva alltså, utan någon ledning av något slag? Ja, vi hade ju en verkmästare förstås. En anställd. K.A. Lund var ju från Hultsfred. En mycket duktig utav gamla stammen. Och sen blev det ju stopp på engelska dörrar. Så vi inriktade oss på svenska. Så det var bara för export kan man säga? Det var bara export, ja. Men sen som sagt var efter kriget så fick vi inrikta oss på svenska snickerier. Var det facket som stod bakom det här? Att ni byggde en egen fabrik? Nej, det var inte facket, utan vi bildade som sagt var en ekonomisk förening. Vi satsade 1000 kronor per medlem. Och sen efter en tid, hur länge, det vet jag inte riktigt, men satsade vi ytterligare 500 kronor. Och sen så, och det gick vägen ganska bra till som sagt var kriget bröt ut. Sen brann ju den fabriken den 24 maj 46. Och vad gör den här träindustrin idag? Ja, sen gick det ju till 75 som nu Fogelfors Bruk köpte. Jag för mig det var 1975. 76. 1976, jaha. Jaha, som de köpte fabriken. Och vi fortsatte då ett tag att göra dörrkarmar där. Till 77 i september någon gång slutade vi, som jag arbetade sista dagen där på fabriken. Och nu är det väl lite grann målningsarbete och sådant där som förekommer. Men hur kändes det då att sälja och se? Det kändes inte visst när fabriken lades ner. Vi var ju de 20 mannarna. Vi var ju som en enda stor familj och jobbade och slet. Jag vet nu ibland så kunde vi köra till klockan 9, 14 dagar, 3 veckor i sträck på den tiden vi gjorde engelska dörrar. Och jag vet en vecka körde vi till klockan 11 om kvällarna. Eller så gick en del maskiner natten igenom med skiftbyte för att vi skulle kunna fullfölja våra leveranser. Båtarna låg i Göteborg och väntade och vi hade höll på med dörrarna här i Fogelfors. Var det sån åtgång på det? Ja, åtgång var det. Så det kändes lite vemodigt när fabriken lades ner. Det kan inte hjälpas. Ja, vi ska höra på musik igen. Vi ska höra lite glad jazzmusik av Duke Ellington. Det är Jubilee Stomp med Kustbandet. Ja, det var alltså Kustbandet med Jubilee Stomp. Och nu ska det handla om Fogelfors av idag och bruket av idag.
För nu ska vi snacka med Per-Erik Fylking som jag har här. Och vi har också Ivar Jonsson och Raul Andersson från fackklubben. Kan börja med från facket. Hur tycker ni att bruket fungerar idag? Ja, Ivar. Ja, det var en häftig fråga. Idag har vi väl fått något sån här spinn på maskinen här nere. Det går bra för er nu alltså? Det går rätt så bra nu. Ni var rätt sena att bilda fackförening här. Ni kom inte igång för 25. Då är det ju bättre. Det var ju hårt på den tiden för. Och det har det väl varit under tiden hittills. Det har inte varit sån samarbete med mina företag och fackförening som det är idag. Tror du det är annorlunda att jobba på en sån här bruksort som det här är? Jämfört med om man jobbar i en industri in i stan? Det är klart, i stan, det är ju den att de har större möjlighet att välja arbete i en stad. Det är tillgång till arbete. Och de kan gå ut med hårdare krav till företagsledning. Du menar att ni är mer beroende här utav det enda företag som finns här? Vi är mer beroende utav det enda företaget, ja. Har ni någon möjlighet att driva kraven här? Ja, vissa krav har vi väl drivit igenom, men om vi tar avtalsfråga så är det ju inte lönt att driva den idag. För den är ju uppgjord i Stockholm, så vi har ingenting att säga till om sen. För då kunde vi ha en lokal förhandling här, men nu kallar jag det inte lokal förhandling längre. Utan nu är det uppgjord i Stockholm. Vad säger du då, Andersson? Ja, jag är väl tvungen att instämma med Ivar Jonsson här vad det gäller avtalsfrågan. Det är ingenting att diskutera, utan att det är bara att säga ja och ha ett litet pratstund om det och sen sätta signaturen på pappret, så är det ju klart. Men i andra frågor har det ju gått väldigt framåt på sista tiden, och vi har ju fått en modern företagsledning som är öppen för diskussioner och argumentering, så att på det planet flyter det väldigt bra, fast att det kan vara hårt ibland kanske. Så det är ingen gammal brukspatron som ni har nu då? Nej, definitivt inte. Vad säger du, Per-Erik Fylking? Det är du som är brukspatron här idag. Eller du kanske inte vill bli kallad för det? Nej, jag är inte brukspatron. Det är snarare patronur. Det försöker driva det här företaget efter de regler som finns helt professionellt. Och jag tycker att bruket är på ett bra uppsving just nu. Det är inte så många bruksföretag som kan säga så. Men en satsning som vi har gjort de sista åren verkar att falla i mycket god jord. Men ni har en ganska unik ställning här i Högsby kommun. Ni är ju praktiskt taget den största arbetsgivaren, va? Och en av de få företag som det går riktigt bra för. Ja, det går bra för bruket nu. Vi har vind i seglen för tillfället och det är vi väldigt glada för. Och vi är ju, som Ivar sa här, att man var beroende utav, man är beroende utav bruket, men bruket är också beroende utav bra medarbetare. Och det har vi ju. Vi har ett väldigt fin yrkeskår, och det är en hederskodex och en tradition som förpliktigar. Och det syns också i våra produkter, hoppas jag. Ja, men facket, Ivar Johansson, eller Ivar Jonsson, du sa till mig att det var vissa frågor, till exempel som arbeten för kvinnor. Det skulle du vilja att det gjordes någonting åt? Ja, jag skulle vilja ha en industri med kvinnlig inslag i Högsby kommun. Alltså en annan industri än Fågelforshus alltså? Ja, vi har ganska många kvinnor anställda i produktion idag. Jag tror det är ett 20-tal. Och det kan man inte öka då? Nej, det är klart att det förekommer mycket tunga arbete som är lite för tungt för kvinnor. Har ni gjort några ansträngningar från fackets sida att få hit annan industri? Nej, det har vi inte gjort. Jag tycker det ligger på kommunal nivå där. Det är kommunen som ska sköta det? Ja, det tycker jag. Men om det nu skulle gå dåligt för bruket här, då är ni rätt prisgivna här. Ni har era hus här och ni har inte så stor möjlighet att flytta på egentligen. Nej, det har vi inte, utan det blir ju pendeljobb i så fall. Om det finns någon möjlighet att komma ut och få jobb.